Jag har suttit här hela förmiddagen och viftat med finska flaggan. Och nu har jag en gäst som skulle jag kunna överräcka den till. Du får berätta, Jörn Donner, välkommen hit. Vad tycker du om den här flaggan? Du har skrivit ganska mycket om den. Ja, jag tycker att den är full som fan. Ja, den är ju blekfisig. Jämförde med den svenska och den norska och den danska korsflaggor är det ju allihopa. Men det här är nog den blekaste av alla de här flaggorna. Men det kanske avspeglar någon naturlig anspråkslöshet från finsk sida att ha den här. Finns den anspråkslöshet, tycker du, i Finland? No, allt sker. Allt sker, åtminstone detta år. När man skryter med att självständigheten har... Det är därför vi har bjudit in dig nu. Är det enda anledningen? Nej, för att du har skrivit den här boken. Ja, ja. Men du har ju skrivit den också av samma anledning, eller hur? Jörn Suomi, Finland. Ja. Och det handlar ju om att uppmärksamma det här året med 100 år sedan Finland blev självständigt. Och då pratar du bland annat om att du tycker att det hissas... Finska flaggan hissas i tid och otid, skriver du. Ja, då får jag kanske skäl att komma med en sån här mycket kort inledning till det hela. Det får du absolut. Och det är detta att när den dåvarande riksdagen, den kallades landdag, den 6 december 1917 beslöt om självständighet, så förekom i följande dags tidningar en så här liten notis där det sa att de har beslutat att landet är självständigt. Och vad kom därefter? Därefter kom det ett inbördeskrig som var synnerligen blodigt. Pågick ända fram till maj 1918. Och sen så hittade man på att välja en tysk kung medan Tyskland höll på att förlora första världskriget. Han var klok nog att småningom tacka nej den här kungen. Ungefär i samma veva som Tyskland kapitulerade. Och så kommer vi fram till slutet av 1918 och så kom Mannerheim tillbaka. Och så hade vi val först 1919 och så fick vi en ny president som heter Stolberg 1919. Så det pågick i 2 års tid en process som kanske ledde till självständighet. Först år 1920 gjorde vi fred med ryssarna, med den bolsjevikregeringen. Så att det är en lång historia. Men alltså, det är ju ingen smickrande bild du målar upp. Det är roligt skrivet, men det är också väldigt kritiskt skrivet om ditt eget hemland. När det kommer ut detta år, 2017, så kommer det antagligen ut 200 böcker finansierade av någon statligt ämbetsverk som handlar om hur underbart Finland är. Så det kan vara bra att det kommer en liten bok som visar på ett annat Finland än detta enormt omskrutna Finland. Men du, om vi tar och plockar ner lite grann vad du tar upp här. Ja. Du går igenom en hel del där du tycker att Finlands självbild är lite mer storvulen, eller hur? Mm. Ja, om vi tar idrott, berätta vad du skriver. Nå, minns jag inte exakt vad jag skriver, men idrotten, det är ett massa skryt med idrottsgrenar som tillhör de marginella i världen. Det finns ju en idrottsgren som heter boboll. Det spelas enbart i Finland. Och där är de världsmästare. Och så har du det här med ishockey som också i Sverige är ganska populärt, men att det är en marginell idrott. Däremot fotboll så ligger vi någonstans på 150:e plats i världsstatistiken när det gäller fotboll. Och så vidare och så vidare. Varför? Och sen här, sen dessutom så har vi ju varit berömda för lite åkt fast för doping i olika tillfällen. Så nu är man jätteglad därför att norrmän har råkat ut för samma sak. Varför hade du behov av att komma med en motskrift nästan? Det hette ju förr motvallskärring. Och jag vill lite simmar mot strömmen och vill ge en mer realistisk, kritisk syn på Finland. Det behövs. Mm. För utan kritik så går inte samhället framåt. Du säger att det är en väldigt egotrippad skrift också. Ja, det är klart att den är massa självberöm på olika sätt. Men man får ju ta det med lite ironi också för att det är så framstående som jag ger mig ut för att vara, är jag inte.
Men du skriver bland annat att Finland är inget nav i världen, det är en liten stjärt. Det är en liten stjärt, ja. Så är det en liten svans som försöker vifta på en hund. Men den här bilden av som du går emot då, det kommer ju komma alla de här skrifterna som kommer att hylla Finland inför ett jubileum. Ja. Är det inte ganska bra att en nation på det sättet håller ihop sitt folk och att man känner stolthet över en nation och den man är och så vidare? Ja, det är klart att det finns. Vi har ju överlevt. Mm, verkligen. Ja, det har jag ju konstaterat att vi har gjort med en viss framgång. Det handlar om två krig. Krig och vinterkrig och det som följde därefter. Så att det här överlevnaden har ju varit framstående på mycket bra. Och den har ju också, det har varit många offer på den vägen. Mm. Alltså krigsoffer. Men vi kan ju inte leva på den överlevnaden. Vi måste leva på våra egna insatser. Men ett problem som Finland har är det att vi är, dels är vi granne med en nästan diktatur eller fåvälde, alltså Ryssland. Dagens Ryssland som vi inte vet någonting om. Vi vet lika mycket om herr Putin som om Trump. Och så den andra sidan, en av världens mest öppna, mest utvecklade demokratier är Sverige. Och det är svårt att sitta där mellan de här två. Det är inte lätt. För vad, självkänslan alltså. Vad har Finland, skulle du säga, för bild av Sverige? Vad är det för relation? Är det... Ja, alltså, en gång i tiden var det mycket avundsam. Mm. Med tanke på att Sverige var alltså efter krig och det var ransonering i Finland. Och Sverige framstod som ett land av sötsaker och konditorier och choklad och allt sånt där. Hade sluppit kriget. Mm. Men sen kom ju den stora emigrationsvågen på 60-70-talet. Det är ju närmare cirka 300 000 finnar som kom över till Sverige och som har integrerats ganska långtgående i det svenska samhället. Och delvis det är rent av också assimilerats. Och det är ju, har man ju svårt att förstå i Finland att man... Att Sverige har tagit emot alla dessa invandrare. Men däremot vill Finland inte ta emot invandrare från annat håll. Och vad beror det på, skulle du säga? För det är du väldigt kritisk till i din bok, av olika skäl. Ja, ett skäl är ju det att man har kommit med ett fullkomligt felaktigt argument. Så det felaktiga argumentet är att i och med att vi fick ta emot den karelska befolkningen, inklusive hundar, hästar, kor och andra smådjur, efter samband med krigsslutet, så har vi liksom gjort vår insats, 400 000 karelare som kom till Finland. Och det är nog ett felaktigt påstående. Det stämmer ju i princip, men att det hindrar ju inte att man kunde vara aktiv idag. För det är ju så här att vi har ju en pågående debatt som ni ju följer här i Sverige också, med populistiska röster som tar poänger på att att vi har förstört välståndet, det kostar för mycket, det förstör svensk kultur och svensk land när vi har släppt in så många människor utifrån. Ja, men det är ju bara, det är ett marginellt fenomen. Det är ju en mycket liten del av den svenska befolkningen som har så här idiotiskt. Men de politiska krafterna har ju vunnit väldigt mycket i debatten. Ja, men jag har nu alltid påstått, jag skrev här om året en bok om Sverige som heter Sverigeboken, tror jag, originellt namn. Så den, jag har ju bekantat mig med de här Sverigedemokraterna. Och den största delen av dem är så kallade helt vanliga svenskar. Men det finns ju en bottensats där av främlingshat och rasism, tyvärr. Om man skulle jämföra med det populistiska partiet i Finland, Sannfinländarna, ja. Ja, där finns också samma bottensats. Men hur är de lika, tycker du? I sina rötter är de väl inte lika? Nej, alltså de svenska Sverigedemokraterna har ju sin bakgrund i den svenska nazismen, faktiskt. Medan Sannfinländarna har sin bakgrund helt enkelt i utbrytning från centern, från alltså landsbygdsbefolkning och sånt. Och partiets bottensats som vi talar om, den är mycket liten, men den är livskraftig och hörs mycket. Men faktum är ju att dessa sannfinländare sitter med i den nuvarande regeringen i Finland ihop med centern och högern och moderaterna. Så de är alltså rumsrena på det sättet, men när de kom in i den regeringen
för några år sedan så hade deras stöd 19%. Och nu är det nere i 9. Så man kan säga att det här regeringsmedverkan är en slags dödskyss för dem. Vad beror det på, skulle du säga? Att de tappade så mycket när de kom hit? Man liksom blir integrerade i samhället på något konstigt sätt. Och de kunde inte driva de populistiska frågorna? Ja, deras tidigare väljare har då liksom gör andra val. Jag misstänker att det skulle ske samma sak med Sverigedemokraterna om de integrerades i samhället. Men det kommer ju inte att ske eftersom det har väckt en storm av protester när Moderaterna i Sverige vill samarbeta med. Men du, den här oviljan att ta emot flyktingar i Finland, hur ser du på det? Det är perverst av den anledningen att alltså den officiella politiken, denna, är så att säga avstötande. Men nu har jag hållit på att göra en dokumentärfilm om Finland som kommer så småningom, blir färdig så småningom. Och där har jag intervjuat en massa folk i olika delar av landet och talat med folk. Och de är alla pro för invandrarna och för invandring. Men den officiella politiken är negativ. Mm. Så att jag fattar inte vad det handlar om. Jag har träffat massor med folk som protesterar, men är alltså en stilla majoritet eller minoritet som protesterar mot det. Du skriver om dig själv också. Jo, det gör du. Ja, du har ju varit med på en stor del av den här resan. Ja. Den här 100-årsresan. Ja. Och du har låter lite bitter över att hur svårt det är att bli gammal. Att man inte räknas. Du talar om åldersfascism. Ja, men det stämmer. Det stämmer ju långtgående också i politiken och i samhället i övrigt. Det är ju pensionsåldern som kommer emot och den är en absolut gräns för somliga. Jag har en god vän som är en världsberömd neurokirurg. Han fick lämna sitt jobb när han kom upp i pensionsåldern fast han var i perfekt skick och kunde fortsätta att operera. Han hade elever från runt om i världen, 15-20 stycken. Och nu opererar han istället i Japan och Kina. Mm. Och har stuckit. Mm. Men du då? Du har börjat läsa dödsannonser på nätterna. Funderar du på döden? Skriver du din bok? Nej, alltså föreläste jag aldrig en dödsannons. Nej. Nu måste jag titta efter. För att allt för många av mina bekanta har avlidit. Men tyvärr så får jag inga svenska tidningar. Så att min svenska bekantskapskrets som också håller på att avlida, det vet jag inte så noga om. Mm. Men somliga är vid liv. Hur påverkas man av att ens de man delade historia med försvinner? Vad skulle du säga? Det skapar en viss ensamhet. Mm. Intellektuell ensamhet. Och framförallt mina svenska vänner, typ Ingvar Bergman eller Josefsson och sådana människor, så spelade en stor roll. Olof Lagercrantz spelade en stor roll för mig. Och de är ju alla döda. Det finns bara ett undantag. Min gamla flickvän Harriet Andersson som fyllde 85 här. Ja. Och hon verkar vara i bra form. Har ni kontakt? Ja, visst. Uh-huh. Ofta. Du skriver också om att du har haft cancer. Ja. Och vad du har gått igenom. Och att du har haft din sista behandling. Du slutar den här boken med det. Ja, alltså, vi får se nu om någon vecka kanske. Jag får besked om huruvida dessa små tumörer har förstörts genom bestrålning eller inte. Jag var vittne till min tidigare hustru Jeanette Bonniers sista tid där hon ändå mejlade då och då till mig och det gick ju ganska snabbt sedan. Mm. Men för mig så har det varit en kamp som har pågått. Jag blev opererad 1996. För lungcancer, det är alltså 20 år sedan. Men jag har nu lyckats överleva med en viss framgång därefter. Lungcancer? Ja, och klarat det. Mm. På grund av avancerade nya metoder. Mm. Mm. På grund av att jag kämpar på och är mycket vaksam när det gäller mig själv. Men du, vad är det som är roligt fortfarande i livet då? Ja, det är roligt att arbeta. Mm. Det är det roligaste av allt. Det är det roligaste, det är det roligaste av allt. Så när folk frågar varför jag fortsätter, det beror, jag fortsätter att skriva och jobba därför att jag tycker om det. Men sen finns det ju andra nöjen. Man kan fiska, jag har inte hunnit fiska på länge. Man kan dricka alkohol, det kan vara också jättetrevligt. Man kan resa, men det är mindre trevligt därför på grund av alla kontroller nu för tiden. Så jag tycker men att du håller på och avslutar precis nu en roman.
Det är en ganska tjock bok som jag har jobbat på i 2 år. Mm. Och utspelar sig i gränsen mellan Finland och Ryssland 1918. Mm. Alltså den gräns som stängdes till då. Och den heter Blodet tunnare än vatten. Och den är färdig snart. Och den är bra, sa du? Nej, den är jävligt bra, anser jag själv. Och filmen är... Men det är klart. Men du, vad handlar det om just? Vad utspelas vid gränsen alltså? Kan du säga någonting mer? Nej, det enklaste att säga det är att denna gräns mellan Finland och Ryssland var ju helt öppen under 110 års tid. Plötsligt stängdes det med en smäll. Och alla de här människorna på olika sidor av denna gräns hade länge varit i beroendeförhållande till varandra. Det blev ju en politisk gräns, det var ett krigstillstånd mellan Finland och Ryssland. Vad som skedde där, det är ganska fascinerande. Ja, det var nog mycket, det var mycket blod och död. Och det som hände mellan människor, det är det också. Också det, ja. Du, jag tänker så här också, vi pratar mycket om Trumps relation till Putin, ett hot som Sverige pratar allt mer om från Ryssland. Hur betraktar du det som bor så nära? Det är ju er granne. Ja, jag ser väl så här att jag är minst sagt bekymrad. Närmast är återverkningarna på resten av Europa på Ryssland. Och det bekymmer, tycks jag, urdela med miljontals europeer. Så att det är problematiskt. Det är inte roligt. Mm. Men jag är inte bekymrad på det sättet att jag tror att det utbryter krig eller någonting sånt. Men det är ett kristillstånd som kommer att fortsätta länge fram. Hur förhåller man sig mentalt i Finland till det som vi ser som ett nytt hot? En ny hotbild? Jo, no, man tycker väl, vi tycker väl ungefär detsamma. Mm. Och det är djupt bekymmersamt. Mm. Framförallt den ryska politiken som är lika oförutsägbar som Trumps. Alltså nu har USA fått en president som är som Putin. Man vet inte vad han ska göra. Mm. Och det är ju det som är bekymmersamt. Båda sitter på kärnvapen. Mm. Vars offer blir vi, så att säga, med en lindrig överdrift. Du, det kommer att bli en massa firande, framförallt hela året, men i december. 6 december. Och hur kommer du fira? Ska du sitta med en flagga så här? Nej, Malo, nej, jag sitter inte med någon flagga. Jag hoppas ha fullt upp att göra. Jag är inte inblandad i det som kallas establishment. Är du inte? Nej. Jag tillhör nog mera mot establishment. Om jag tillhör någonting så är det mot den här makten. Men det har ju varit din roll väldigt mycket. Du har ju för sig varit i riksdagen, men du har ju under många år. Men jag satt ju också i riksdagen, så jag hade en viss position. Mm. Jag satt i Europaparlamentet och sånt där. Och så har jag haft ett visst inflytande på lång sikt, men inte på kort sikt. Du blir nog inbjuden till en hel del, om skulle jag tro. Ja, det kan man ge fan i, för jag kan hellre arbeta. Jag brukar men du, jag bjuder jag är, gärna... Jag är inte särskilt social nämligen nu för tiden. Nej, okej. Okay. Men du får jättegärna komma tillbaka med din roman. Det ser jag fram emot. Jag kommer gärna. Ja. Jag kommer alltid gärna. Ja, det är bra. Jättetrevligt. Jörn Suomi i Finland heter den, och Donner står det på baksidan. En rolig skrift som är sådär precis lagom, tycker jag också. Lång att läsa eller kort att lagom läsa. Kort. På lagom kort.